Nu är vi i Trollhättan. Mm. Så vi besöker olika lekplatser här i Trollhättan. Vi börjar med Skrotnissens lekplats. Mm. Ska det bli roligt? Mm. Vart ligger lekplatsen tror du? Det ligger inte. Den ligger där borta. Hej. Hej, ska vi gå dit? Ja. Ja, då går vi. Får vi se om du hittar ut. Kom Alva. Hittar du ut? Nej. Va? Nej, vi kommer inte ut. Vi är ute någonstans. Kanske här någonstans. Kanske där någonstans. Vi får se. Ja. Nej, du hittar ut. Åkt upp du, Elva? Hej! Kan du ta emot mig? Ja, åk du! Ta emot mig, mamma! Jag tar emot dig! Så det är stopp där uppe? Mm. Jag är en stor tjej. Jo, men du är en stor tjej så du får åka. Ja, du är en stor tjej. Okej, okay. Kom. Whee! Var det läskig? Nej. Var det rolig? Det är det? Ja. Oj, är det drake där på? Vad sa du? En drake där på? Har du? Hur var det? En drake kan ju åka lusikana. Nej. Tror du den är läskig? Åk får du se. Var den läskig? Nej. Nej. Kåket! Hej älskling! Ska man göra här då? Man ska gå ner där. Mm. Är det Skrotnissens verktyg tror du Alva eller? Nej. Och så är det kul. Också verktyg, ja. Är det där då? Det är en lådbil.
Och en lågbjörna. Kolla. En lågbjörna. En kylskåp. Vart ska du köra någonstans, Alva? Jag ska köra hemma. Ska du köra hem? Okej. Ses sen. Hejdå. Tut. Massa fåglar. Precis utanför lekplatsen. Nu ska vi gå och äta lite glass innan vi går till nästa lekplats. Men Alva, du tycker väl inte om glass, va? Jo. Nej. Yeah. Vill du ha glass? Ja, jag skojar. Ja, jag skojar med dig. Svakarna, ja. Ska vi gå och köpa glass nu då? Hej då, svakarna. Vill jag köpa glass? Ja, hej då, fåglarna. Vad äter du för glass, Alva? Jag äter... Jordgubb, och vad är det för strussel? Regnbåkar. Regnbåkstrussel. Mm, är det gott då? Mm. Och sånt. Okej. Okay. Nu är vi på vattenkraftens lekpark. Men är jag där uppe? Jag vet inte, går du upp och tittar? Är du inne i valen nu? Duktig du är. Kan du gå med det? Utsiktstorn med russelkana. Nästa kan du nå. Nu når du nå. Orkar du hänga? Har du så starka händer? Vad hade du? Heja! Nu kommer det mycket vatten när du öppnar. Vad händer om du stänger det? Kommer det mindre vatten? Var det varmt vatten eller kallt vatten då? Kallt. Kallt vatten. Ja. Åk då. Hej Elva.
Vi ser om pinnen åker vidare. Tror du det? Och så får du upp med nästa. Öppna nästa. Vi kan se vad för en stor pinne. Vi kanske behöver en mindre pinne. Tog du tre pinnar? Ja. Den här var jätteliten. Men då kom det bara en pinne. Vad tog de andra pinnarna vägen? Nej, de var här. Jag ser dem. De var fastnat där. Nej, du kanske ramlar där eller? Gå försiktigt. Slussen är stängd. Nu öppnar vi! Vad gör du, Alva? Vad gör du? Sluta! Och vi måste sluta! Ja, det är slut. Nu ska hon gå hem. Skulle nog göra något annat så då behövde hon gå hem. Nej, hon kanske skulle gå hem när jag sa det. Ja, kanske. Jag vet inte vad hon skulle göra. Försiktigt så du inte ramlar, va? Ja. Kommer i vattnet på den andra sidan. Vad sa du? Att hon är inne. Nej, där inne är ingen. Det är bara vatten där inne. Nej, vad är vi? På Mackens lekplats! Mackens lek! Kan du hoppa ner då? Oj! En bil! En bil, jag går in i bilen. Alltså, jag kommer köra på er då! Ska du köra på oss? Nej! Jag sätter den där. En hel cirkus!
Flyttremmen har trasslat in sig i avgasröret. Heide, heide. Ring mig sen. Råk hejdå och tjänare. Gött att se er. Är det någon som har sett en vit Opel? Jag vet inte vart din bil har tagit vägen, men jag ska kika på det i eftermiddag. Ring mig sen. Oj, nu är det kunder i affären. Tar du det, Roger? Ja. Du tankar? Ja, tankar min bil. Så du åker på husbilssemester, eller vad? Ja. Så du åker på husbilssemester? Vart ska du åka någonstans? Jag ska åka till mitt hus där. Till ditt hus där? Mm. Vill jag få den här skorna? Det har jag sett att alla barn ska få husvagn. Håll i dig nu. Du får hålla i dig jättebra där borta. Håll i dig stenåt. Jag har inte ont. Håll i dig. Nej, jag tror inte den är jättesnabb, vi får se när du åker. Är du trött? Ja. Är Elva trött då? Vad tog hon vägen? Där var du. Kommer du musik eller? Nu! Har du vatten? Jag är väldigt törstig idag. Fanns det inte det? Åh oh, nej. Nej, det känns popcorn. Har du popcorn? Kan jag få lite popcorn då? Nej, så bra. Tack, tack. Det kostar en krona. En krona? Varsågod. Och där fanns det. Lycka. Har du saker till bilen? Ja. Saker till bilen. Och makaroner finns det, har du där till jag. Får jag köpa makaronerna? Dricker? Vi blir nog lite förgiftade om vi dricker dem. De kan man inte dricka.
Vi är farlig. Vi är tändväska. Och rödsprit. Det vill vi inte dricka. Ja, makaroner blir bra. Varsågod för den krona där. Varsågod. Yes, man. Tack. Vi så råkar smack. Vad skulle du köpa? Okej, jag kan gå ut. Den går inte bara ut. Brum, brum. Nu är vi på glass Oskars leksplats. Vad har du för glass till mig då? Den! Åh, den var låt gå. Du suger på vanilla, sa du det, Alva? Ja, nej. Ingen vaniljglass? Nu kör jag vanilla. Nu kör jag vaniljglass. Vad kostar den då? Då kostar en krona. En krona. Och här. För det här pengar. Där är struten, ja. Tack, tack. Nom, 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 nom. Mm, vilken god glass. Får man bubbla i drickan, Alva? Ja. Nej. Ja. Nej. Vad gör vi nu då? Vad väntar vi på? Vi väntar på leksplatsen. Leksplatsen? Väntar vi inte på mat då? Nej, jag väntar på leksplatsen. Du kanske väntar på leksplatsen igen. Men jag och pappa väntar på mat, vi är jättehungriga. Inte du hungrig i magen? Jo, det. Vad äter du, Alva? Vad är det för något? Chicken nuggets. Chicken nuggets? Mm. Det var konstiga chicken nuggets. Vad är det du äter? Jag vet inte. Vet du inte vad det är? Det är fisk. Nej. Nej, vad är det då? Jag vet inte. Det är köttfärssås och makaroner håller på såhär. Köttfärssås och spaghetti. Ja. Namn, gott. Kan vi inte få det? Hamburgare. Ovanligt. Titta så vackert. Och det tornet där borta, det var ju rutschkanan där borta. Den där borta. Ja, det är ju lekplatsen vi var på förut, Alva. Det är ju fortfarande trollet än en sling. Ja. Pappa, kom! Man tittar bara på utsikten, Alva. Det är ingen fara. Bajskorv, är det roligt? Ja, lilla tokung Fia. Ska vi åka hem? Ja, nu ska vi åka hem. Nu ska vi åka hem, ja. Hej då! Hej då, tack för att ni tittat. Hej då! Hej då!